2 veckor på dagen kvar till SM-finalerna ska avgöras i den här arenan, ABB Arena Syd. Men först, innan vi vet vilka som spelar SM-final den här säsongen, så ska ju semifinalserierna avverkas. Det är Västerås-Edsbyn, det är Villa Lidköping-Vetlanda. Här fokuserar vi fullt ut på Västerås-Edsbyn. Patrik Järmens, dina förväntningar på den här eftermiddagen? Nej, väldigt höga förväntningar. Det är 2 formstarka lag. VSK. Västerås, men inne i det på ett annat sätt i Edsbyn. Vad tror du är en fördel i det där? Nej, jag tror det är en fördel ändå att få vila lite grann som Västerås har fått gjort. Man har energin med sig nu, kanske första matchen här borta. Och ska man ta någon borta så är det kanske här idag. Jag tror blir det här en lång serie så kommer det att vara en klar fördel för Västerås. Och sen har det sett det varit med allt runt omkring också, med halvfrågor och allt. Det var mycket runt omkring på Edsbyn. Robin Andersson tar avslaget där. Västerås sätter fart framåt direkt. Jesper Jonsson. Där står svensk. Ja, fortsätt du med kring hallarna där. Nej, men det är ju just det här att vi tror att de tar med sig väldigt mycket energi på sättet Edsbyn genomförde. Inte bara den här serien, också slutet av grundserien är ju imponerande. För de inledde ju serien i år sämre än på väldigt länge. Men sen liksom ändra strategi, ändra taktik, kom samman och med ett lag. Så att klart de går in med mycket energi. Men det har ju tagit också att spela en sån där tuff serie som det har varit. Mentalt också. Västerås med boll här. Martin Landström. Spelar fram den där till Spångberg. Men det är Fagerström som skjuter utanför. Ja, de här lagen har ju mötts vid ett par tillfällen såklart under seriespelet. Edsbyn Västerås i november slutade 6-5 för bortalaget Västerås. Och 21 december då vann Västerås klart här i ABB Arena med 8-1. Det är alltså de 2 mötena från säsongen då under grundserien. Wikblad provar tidigt, den där släpper Kjellson förbi sig. En koll på, men det är rätt att skjuta och självförtroende som gick bra att visa upp på slutet. Så den här klubban är het. Landström, jag vet inte om jag sa det nyss, men gjorde jag det så får jag upprepa mig. Men Landström har alltså gjort poäng i alla svenska cupmatcher, alla seriematcher och hittills alla slutspelsmatcher också. De 3 som Västerås har spelat. Och man blir väl inte direkt förvånad om det här hans streak fortsätter genom den här serien också. Jag har haft en väldigt fin säsong så här långt, Martin Landström. Här kommer Viktor Spångberg. Spångberg trär ju fram den där till Fagerström. Och Fagerström med sitt andra fina läge redan efter drygt 2 minuter. Väldigt fint anfall. Det är Spångberg där som sätter in Fagerström. Edsbyn då. Wikblad får den där lite för långt fram och då står Spångberg i vägen. Wikblad får ändå iväg ett försök till avslut. Här kommer Chipke. Bra försvarsspel av Spångberg som ställer sig i vägen och läser det. Hela Vore ut med den där på vänsterkanten där Frid finns. Frid till Hedell. Hedell med ett rappt avslut längs isen. Mäte håller sig framme på returen. Då har Kjellson fått ingripa första gången i den här matchen också. Rafflande start. Verkligen, verkligen. Jonsson. Nyberg. Förra matchen för Edsbyn så var det en ramstark defensiv och hårt arbetande kollektiv. Men man ser redan här att i början här att det blir lite andra. Då ställs lite andra frågor nu mot Edsbyns försvar här. De kommer med så mycket mer folk i Västerås som har bollen lyckats med. Så att det blir... Jag ser på den passningen från Landström till Jonsson. Jonsson håller i och söker ju Andersson med det hörna Västerås. Man fyller på, de går starkt framåt här Västerås. Det är 6 stycken som fyller på. Så att de har många alternativ. Så det här kommer bli en utmaning på ett annat sätt. Jag har redan haft ett par möjligheter nära mål Västerås här. Efter snart 4 spelade minuter. Första hörnan i matchen kommer här. Under slutspelet så har Västerås gjort 3 mål på 18 hörnor. Så kom ihåg också att Västerås bara har spelat 3 kvartsfinaler mot Edsbyns 5. Här kommer skottet långt bak från just Fagerström.
Karlström. Ja, det går en bra räddning första där. Det tur inte läskig rakt ut. Ja, han var ju bra genom kvartsfinalserien Karlström. Inte minst sista matchen mot Bollnäs när han ju var riktigt bra när Edskun vann med 10-1. Mm. Hellaborg. Kan man se fram längs vänsterkanten. Sökte in spel mot Mäte. Mäte som verkligen gjort det bra i sin roll som anfallare. Har ju flyttat runt en del under säsongen, Temo Mäte. Ja, egentligen är väl både han och Arkippen. Båda anfallarna är väl egentligen inte naturliga anfallare utan har blivit lite omskolade. Men har gjort det väldigt bra i den rollen. För att Landström satte upp en arm där också och menar på det måste ju vara utvisning på Helmich. Helmich klarar sig undan. Ja, det ska med till i början på en semifinalserie va, för att ta utvisning. Absolut. Han vill gärna påvisa på domaren. Nyberg. Landström. För ett tillslag, kollar återigen efter Aydersjö och undrar hur det inte kan bli utvisning den där gången då. Och Micke Karlsson klappar om Landström när han åker och byter. Huvudtränare i Västerås. Tidigare storspelare i den här klubben. Båda matcher, poäng, landskamper i tränarbänkarna i kuben och Magnus Olsson och Micke Karlsson på de respektive bänkarna. Ja, det kan man minst sagt säga. De har gjort väldigt fina resultat också som ledare. Det är ju absolut ingen garanti att bara för att man har varit en tidigare storspelare så gör man resultat som tränare också. Men de här två herrarna i de båda båsen idag, de har verkligen gjort det. Ja, det... Deras CV talar sitt tydliga språk för det. Daniel Johansson. Julén sätter fram den där mot Vilén. Ja, det var en viktig bryter Mattias Larsson där som skär in. Ja, mycket Västerås här i inledningen på matchen. Strippar in den där i straffområdet. Fagerström plockar ner och försöker avsluta på studsande boll. Helmich med bollen. Blir lite upphakad. Vilén är där. Helmich är där igen och så slår Edspen ifrån sig. Han har sett sig under hård press nu i Edspen. Man ser vad snabbt de tar tillbaka bollen också Västerås när de har förlorat den. I flera tillfällen redan. En ganska väntad matchbild ändå att Västerås har mycket boll och Edsbyn vill ju ställa om men man ska klara av att vinna bollen också och ha orken att ställa om för nu trycker de på rätt bra Västerås så att spännande. Flodström. En hel del supportrar som tagit sig till Västerås från Edsbyn den här lördags eftermiddagen. Som de firade med sina spelare efter att ha slagit ut Singer i valen Bollnäs. Här kommer Tobias Nyberg. In med den där bollen mot straffpunkten nästan, men den fastnar på vägen.
Hermansson. Känns som Edspel nu de senaste minuterna har hittat lite mer rätt i det defensiva. Inte lika öppet, säger jag. Och så kommer det här läget för 1-0 Västerås. Robin Andersson på passning från Viktor Spångberg. Men det är passningen till Spångberg som egentligen skär igenom hela Edspel. Ja, jag tänkte säga det. Jag håller med dig att de ligger rätt, men de är ju under anstormning hela tiden. Så det är ju rätt jobbigt att de inte får hålla. De får inte äga bollen någonting i Edspel här. Men det är den första passningen här som öppnar upp hela Edspel. Rakt genom centrallinjen. Robin Andersson, 10:e matchminuten, ger han hemmalaget ledningen med 1-0. Det är den där passningen från Johansson till Spångberg som ger Spångberg en jätteyta. Och så knackar han lite med klubban Andersson och så får han bollen på klubban. Och då är det bara att raka in den där. För att bli en maktlös Karlström. 1-0 Västerås. Mm. Ja, men känslan precis innan målet var just det du precis sa här, att de kändes lite kompaktare än första 3-4 minuterna. Men det är nog viktigt nu för Edspen här att klara de här 10 minuter till här på 20 och att man får liksom komma in och äga lite boll, gå upp och hota, vända ur så man kommer in i. Så att man inte tappar boll och står ifrån sig hela tiden, då blir det jobbigt. Grön fyller på från sin backposition, spelar den snett bakåt. Och vart är den där bollen då? Den studsar lite obehagligt för Karlström. Landström tar bollen här, hittar ett skottläge, skjuter via täckande Edspel spelare. Och Helmich slår undan. Spångberg. Landström tillbaka till Spångberg. Och så är det hörna från höger för Västerås. Ja, man ser inte direkt att Västerås har legat på latsidan här och inte har slutspelsformen igång och tempot, utan det är full gas. Landström då ska slå in den här hörnan. Sjöström, Johansson som första två. Det blir variant direkt. Jesper Jonsson spelar den till Flodström och där är inne i mål. Martin Flodström utökar Västerås ledning till 2-0. Ja, han är ju rightare, men han tar bollen, den spelas in på left-sidan och får in knappt styrfart på den, ser ut som. Han vill nog sätta den högt, men den går mellan skridskorna där och lägger sig retfullt i stolpen. Alldeles innanför. Ja, det är timeout begärt också härifrån Edsbyn efter 12 spelade minuter. Det känns som att det är rätt val av Kuben och Edling. Ja, man har liksom ingenting här i början, så att det är bara anstormningen fortsätter, känns det som. Jonsson plockar den som första spelare. Spelar in den till Flodström. Det är knappt så den orkar över mållinjen. Men knappt men klart. Så gör Flodström alltså 2-0 för Västerås. Och timeout som sagt för Edsbyn då. Vad tror du att Magnus Kuben Olsson säger till sitt lag här? Nej, men han vill ju tillbaka till känslan de hade mot bollen, så jag tror de måste försöka ändå komma upp lite grann, kompakt komma åt Västerås, för nu får de bara stå ifrån sig, de blir på hälarna nu väldigt långt ner, så nu kommer Västerås att gå runt, söka hörna eller skjuta, så att de måste försöka komma upp lite grann, få lite tryck. Det spekuleras vilt här också, Helmich tar ton nu också säger sitt här innan timeouten är över och manar på sitt lag, kapten Per Helmich. Sen har ju Edspön, tycker jag, ett bra, både med Hedell och Helmich, ett bra lyftspel. Och det tror jag kan vara en modell också att nyttja lite grann. Men då måste man ha bollen också under kontroll. Så att, men att få fast bollen där uppe, komma till att få någon hörna och lite såna här grejer, få lite avbrott men få flytta upp laget lite grann. Ja, 1:30 adderar vi på den här första halvleken efter en tidig Edspel timeout. Studsar bollen lite för Helmich här också, men det löste han ju på ett bra sätt. 2-0 alltså för Västerås. Per Helmich driver framåt och där kör han rakt in i Västerås spelare och då tar det stött. Ja, det var stött. Han var väldigt ensam där, Per Helmich.
Spångberg. Nyberg till Landström. Wilén. Det läses av Wikblad. Wikblad nerriven av Landström. Frislaget för Edsby. Hede. Davidsson. I och med att Västerås sätter det trycket man har gjort också på Edsbyn innan timeouten Edsbyn tog. Så de här tillfällena blir ju också väldigt viktiga för Edsbyn, att när man har bollen, ägaren också vilar lite med boll i perioden. Ja, exakt. Edel provar en avslut. Man vill ju liksom gärna komma till avslut, absolut. Men precis som du säger, det är väldigt viktigt att man får äga boll, vila med bollen och inte liksom att det blir en Hawaii och man blir av med bollen och slår de här röda passningarna och tappa bollen direkt. Landström. Tredje Västeråshörnan, den andra från vänster. Fagerström sköt senaste från vänster. Spångberg är det som slår in bollen. Skottet kommer från André Skytt, från grön, rakt i ruset. Wilén tar bollen därefter och så Spångberg hela vägen hem till Hermansson. Här är Västerås som är sig inslaget där, får det också. Han är ganska bra. Han fick inte bollen i kontroll där Chipkin riktigt, men det var ganska bra omställningsläge för Edsbyn. Han hade tre gubbar med sig. Men han blev fast i sargen. Len till Andersson. Sjöström. Fagerström. Spångberg. Det stämmer alltså, Spångberg får kliva framåt, spelar ut den därefter på Wilén. Wilén blir av när den, och så finns det omställningsläge kanske då. Här skriver man upp här i Västerås och försvarar på ett väldigt bra sätt. Och så är det Fagerström som är igenom och Karlström med en bra räddning. Ja, en riktigt bra räddning. Men oj vad fort de ställde om. Tar tillbaka bollen direkt. Efter någon chans på en omställning, men man vinner tillbaka den. Och sen en chans. Ja, och sättet det läses på också när Chipkin är på väg framåt. Man är uppe direkt framför ja. Här Chipkin. Och det tar ju bara stutt. Inget fult heller nej, i det, utan... Nej. Det tar stopp helt enkelt och så jätteläge åt andra hållet. Och Landström då ska slå in sin andra högerhörna den här matchen så här långt. Skottet kommer från Fagerström utanför. Där man pratar om att vässa formen också, så menar Västerås. De har ju spelat den här... Pontus Wilén har knappat med under grundserien och kommit tillbaka, så var det väldigt bra här ute. Var det Nyberg som har spelat med problem med ryggen större delen av serien, bara gjort 14 poäng under grundserien. Han har en otrolig kapacitet, men har ju gjort 6 poäng på 3 matcher redan i slutspelet. Så, där finns det, så det är 2 nyförvärv nästan som har dykt upp här i slutspelet kan man säga. Så att, ja, och det skiljer ju 15 poäng med de här lagen i grundserien va? Tror jag det var. Och det, ja, serien ljuger ju inte. Slag här för bortalaget. Wikblad skickar in den i straffområdet. Helmich får inte tag i den. Då är det
inslag på andra sidan då istället för hemmalaget Västerås. Ja, det var en tuff utmaning för Helmer. Kommer ju ansiktshöjd bollen där. Nog för han är väldigt teknisk, men det var väl lite överkurs kanske. Helmich. Får lite mer tid nu i Edsbyn med bollen och värsta anstormen har liksom lagt sig. Det brukar vara så när magiska 20 minuterna när ett lag trycker på, så att lite mer tid att vila med bollen och bygga upp någonting. Frid. Hellabori. Jäkner tillbaka i laget efter att ha varit sjuk i avgörande kvartsfinalen i onsdags. Men tillbaka nu alltså, då är det Tyler Myrmo som är utanför truppen när Jäkner alltså är tillbaka. Här kommer Jonsson. Svensk faller. Lite gröfta med Julén också. Frid får ett slag. Ska ha frislag får det också. Ja, Frid pratade vi om innan matchen och berömde mycket. Ja, men underskattad bandyspelare tycker vi. Men väldigt viktig rollspelare. Duktig skridskåkare, stor, stark. Väldigt nyttig liksom. Han dammsuger på mittfältet bakom de andra. Men åker över väldigt stora ytor. Så nyttig för Edsbyn, men syns inte så mycket i själva spelet, i offensiva spelet. Ett ånglok verkligen, Martin Frid. Kraftfull när han tar sig framåt. Ja, det var någon situation i den andra matchen där när han kom och åkte. De flög som käglar, kändes som, fast han var bollförare. Hellavori, fyra Edsbyn-spelare på vänstersidan nu. Hellavori droppar på Wikblad. Tarvas leds på den här. Hinner Karlström ut på den här då? Ja, det är inga problem alls för Karlström att hinna ut på den. Jäkner. Daniel Johansson. Publiken gillar de här dragningarna från Johansson. Jonsson fyller på i straffområdet. Inspelet via Karlström ut i nyhörna. Slarvigt uppspel. Det sätts ju under lite annan press här, men det såg man ju i kvartfinalserien var det väldigt restriktivt och ordning och reda på uppspelen. Man gjorde inte ett misstag nästan på egen plan halva. Här har vi sett i något tillfälle redan, men man sätts under lite annan press också. Hörna nummer 5. Vilén provar och returen här. Hermansson där på. Och så är det Edsbyn som får undan bollen. Flodström spelar vidare på Spångberg. Ja, det är ytterst nära 3-0 Västerås. Bra räddning från Karlström i det första läget. Spångberg. Lyfter den där framåt för Johansson som fick inte bollen till sig som önskat. Och då fick han inte riktigt ner bollen som önskat heller. Men det är återigen, Spångberg har ju sett väldigt vass ut inledningsvis. Inblandade väldigt mycket. Vi ser hur nära det var. PSK utökade sin ledning. Helmich lyfter. Vilja. Spångberg. Spångberg går själv här och skjuter. Det där är inte långt borta. Han skjuter ju förbi täck där också, Spångberg. Så det är svårt för Karlström att se det. Spångberg är överallt just nu. Och det är det här som är så svårt när man möter ett
framtungt VSK. De rör sig över så stora ytor, båda deras ytterhalvor, och fyller på. Så det, och båda är väldigt bra på skridskorna. Så det går liksom inte att ta bort. Hur många ska du försöka ta bort? Bollen var ju framgångsrik att de fick bort en ytterhalv. Men här har du två ytterhalvor. Helmich, bra fart här på Helmich. Spelar den där och så är det ingen lagkamrat som får tag i den här bollen. Då ställer Västerås om igen då. Landström. Nyberg, högerskott. Och Karlström limmar. Ja, Karlström blir riktig då. Men just det att plocka bort spelare, det är ju så svårt i Västerås, för du har två ytterhalvor som går väldigt mycket, men sen har du en Martin Landström som kanske är det uppenbara att ha koll på. Liksom, vem ska du fokusera på för att störa deras spel? Så många som delaktig. Hedde. Han har gjort ett ingripande Kjellson så här långt, va? Halv. Ja, han har haft en ganska lugn afton så här långt, Henrik Kjellson. Vidare Hellaborg spelar ut den på Jäkner som drar sig ut till vänster, får ett slag, får in ändå in bollen i straffområdet. Där fanns ju Marius Åström bland annat. Intention. Jonsson. Landström. Svensk är kylig därefter och slår den via Julén, och Karlström sätter igång bollen då. Nu snart är det uppe på 28 spelade minuter. Fortsatt 2-0 Västerås. Hedde. Bra gjort av Hedell fram till Jäkner. Tappar ifrån sig bollen i dragningen. När de kommer så där långt upp i Edsbyn, då skulle de behöva få med sig ett frislag eller en hörna i alla fall på sådana här lägen. Det kan vara viktigt i sådana här, när man skapar så lite lägen att man kan få med sig någon hörna. Snål passning mot Fagerström, Hedell istället. Det tar Västerås tillbaka bollen snabbt. Ja, det är imponerande så här långt hur snabbt de tar tillbaka bollen. Det känns som man har pratat om att återvinn boll så fort som möjligt. Fagerström, hård boll in i straffområdet. Ja, det styrs farligt där också framför. Robin Andersson. Hellaborg. Boll in i straffområdet.
att Helmich plockar upp den på andra sidan. Helmich med sin patenterade skottfint. Får in den där i straffområdet. Helmich och Arshipkin först på bollen. Fagerströms defensiva arbete. Så är det slarvig passning mot Andersson. Andersson är ändå först. Julén. Bra försvarsspel från Larsson. Spelas det på väldigt små ytor. Bollen spelas löst till Wilén som inte får fram passningen till Fagerström. Ja, slarvigt från båda håll nu under en halv minut. Droppet till Arshipkin. Arshipkin spelar vidare till Hedell. Hedell avslutar, Kjellson klarar. Och så får inte Flodström undan bollen och så blir det lite kaotiskt i Västerås straffområde. Helmich här. Ja, men det är bästa chansen. Bra gjort av Kjellson också som var snabbt ner längs isen och räddade det där skottet som tar väl i magen på Kjellson när han har gått ner där. Han har spelat från borta laget. Wikblad. I nävarna på Henrik Kjellson. Ja, så är det ett slarvigt utkast från Kjellson. Som inte vill en år. Då får Edsbyn tillbaka bollen till Schengs. Hedell, Jäkner, Helmich. Vad hittar Helmich på här? Han provar ett skott och det är farligt. Han tjuvar lite där Kjellson kändes det som. Frågan är om Kjellson är på den där. Jo då, det är en vass räddning för Henrik Kjellson. Mm. Karlström plockar en ny boll ur korgen här. Nej, men man har spottat upp så rejält Edsbyn nu här sista 5-10 minuterna. Att man är mycket mer delaktig i spelet. Johansson tar bollen från svensk, men Helmich tar vid, Hellavuori. Jäkner. Larsson. Här är Shipkin. Hellavuori med lyftet mot Mäte. Sjöström är väl placerad. Plockar ner bollen och tar hand om den själv. Håller han den i spel också. Har Edsbyn med boll nu. Och så är det frislag dömt för bortalaget. Hård boll in i straffområdet. Blir det hörna här då för Edsbyn? Ja, det är matchens första för deras del. Mm. Och det är de här detaljerna som kan vara så viktiga för Edsbyn att komma in i det här igen. Ja, Edsbyns hörnor i det här slutspelet. Man har haft 52 stycken. Man har gjort mål på 5 utav dem. Eller förlåt mig, 10 utav dem ska jag säga. Jag ska kolla mina papper här nu, men så vi får lite ordning och reda här. 52 hörnor, 5 mål, 10%. Det är utdelningen där för Edsbyn. Det är Mäte som skjuter och den
Ja, den slås inte in som Mäte hade önskat. Nej. Och han har rusat bra på sig där. Så att det där är... Nej. Har rusat från grön. Grön som ofta är den som i kontringar för Västerås efter hörnor. Så är det oftast grön som leder kontringen. Ja, han är först ut i ruset. Ofta på första skjut. Och sen följer han, sen sticker han. Frid till Helmich. Jäkner spelar den där vidare på ett till Arshipkin. Det är bra gjort ifrån Jäkner. Arshipkin faller. Tar med sig Sjöström i fallet också. Så spelar Jonsson loss den på Johansson. En slarvig passning från Johansson mot Landström. Jäkner. Kompakta. Edsbyn får äga boll nu, men utan att egentligen komma speciellt långt. Nej, men det är nog skönt att få. Här då kommer ett lyft mot Mäte. Mäte får ner bollen. Bra gjort för Mäte. Han får iväg ett avslut också. Och vill ha hörna, men det får han inte. Tempot har ju gått ner avsevärt också i matchen nu. Bra gjort för Mäte att få ner bollen och komma till avslut. Han har tre Västeråsspelare mot sig. In där finns Bångberg, men framförallt finns Karlström där. Får ingen riktigt bra träff på avslutet där, Viktor Bångberg. Karlström är bra med på noterna. Lyftet in från Landström. Johansson kom lite snett på Hedell. Hedell provar utifrån, den klarar Kjellson. Ja, men det är också bra från Edsbyn att prova lite distansskott. Ja, men helt rätt. Och komma till avslut liksom, så att man kan hinna ställa sig positioner igen också. Robin Andersson tappade från sig bollen, blir lite upphakad där också, känns det som. Och VSK-pressen har ju avtagit mycket. Det är inte alls samma tryck på Jesper just nu som det var i början. Så att Jesper har gjort det klart bättre här andra delen av första halvlek. Jäkner. Helmich och Hellavori med dem på samma kant här nu också, de båda ytterhalvorna. Hellavori fick in den mot Bysell och så kontringsläge för Kristoffer Fagerström och Västerås. Och så är det Marius Åström som håller fast Robin Andersson, men ingen arm uppe ifrån Aidesjö. En liten uppgörelse där mitt cirkeln i kontringen där.
Så det är rätt ändå av Aidesjö och inte ta någonting där i kontringsläget. Spångberg går insida smart av Spångberg, men han får inte till något riktigt bra skott. Ja, precis som du säger, det tror nog många, för det är ganska öppet att han ska gå utsida. Så tar han insida och väljer ett högerskott istället. Han toppar den där bollen mest, så den blir varken välriktad eller någon bra träff på den. Jäkne då, det här är Noah Jäkne bra. Jäkne provar ett högerskott även han, och då har vi hörna i ett spel. Gör han det bra. Hörnan som ni kan se från höger. Svensk slår in hörnan. Skottet kommer och det är ett hyggligt skott från... Är det Vitblad som tar avslutet? Ja, Sjöström får i alla fall ont när han täcker undan. Och visst är det Vitblad. Ja, det är klart att det där, det känns. Hon går ner lågt båda två där. Sjöström har förvisso galler där, det har inte Hermansson. De går ner båda två. Jag läger nästan, så väldigt låga. Påminner också om att det är 1,5 minuters tidstillägg på den här halvleken, så det är 5,5 kvar att spela. Landström. Ja, försvarsspelare från Hellavori, Davidsson. Jag tror det är viktigt för Jesper att man kan hålla tvåan intakt här i baken inför andra halvlek. Det här är Fagerström och Svensk som har en liten dust också. Ja, jag har till slutspelsband och var väl mer förvånad om inte Svensk var involverad i sina situationer när det är slutspel på alla fall. Här är Hermansson som sullar med boll och han ger bollen till fel person. För det är Oskar Wikblad som kommer och hittar reduceringen. 2-1. Ja, jättebra avslut. Vaket av Wikblad. Snor bollen. Sladbor och Sjöström där som fick bort bollen. Och... Ja, det är Hermansson som sullar lite med bollen. Hermansson. Kliniskt avslut i gaven. Wikblad som har ett väldigt fint slutspel så här långt. Ja, det är fel person och ger bollen så där från Västerås då. Och rätt person för Edsbyn att få de här lägena. Så det smäller i bort det där från Oskar Wikblad. Snabbt rappt skott som sitter ovanför benskyddet, ser ut som på Kjellson. Och 2-1. Och det är inte alls den här... Hawaii-banden och fulla blås just nu. Det har varit ganska makligt tempo ett tag. Hedell, ja, ska det komma mer här från Wikblad och Edsbyn. Wikblad in mot Hellavori. Västerås räddar den där för att gå ut till en Edsby-hörna. Julien, 2 minuter kvar. Nej, 3 minuter kvar till och med. På första halvleken är Västerås har boll genom Grön. Grön spelar fram den på Fagerström. Fagerström till Jonsson. Mäte, ja, det går 2 spelare i isen där. Det är Mäte och Jonsson som... Faller båda två. Davidsson då, vad hittar han på här? Han är pressad av 2 Västerås-spelare. Löser det väldigt bra unge Elias Davidsson. Nyberg. Bra försvarsarbete från Marius Åström.
Hedde. Hellavuori. Vikblad, Hellavuori. Han får ett par slag här. Slår ut med armarna och vill ha straff. Tappar klubban också där, Hellavuori. Men han är ju också, vad ska man säga, inne i skiten. Eller förstår du vad jag menar? Ja, jag förstår precis vad jag menar. Det slås mycket, men det... Inte så han har riktigt bollen under kontroll, men det slås mycket, absolut. Ja, här har vi Edsby spelare också som kommer att bli utvisad, och Helmich pekar bort mot straffområdet. Det går väl inte att anta annat än att han pratar om den senaste Hellavuori-situationen just. Nej, det kan jag inte möta. Det är ju trångt där när Hellavuori ger sig in där, men det är klart, han får ett par slag precis som du säger, men så att... Men det är Mattias Larsson som kommer att få åka och sätta sig i utvisningsbåset i alla fall efter... Ja, det är slaget då på Fagerström man åker för Larsson. Ja, det är svårt att se från... Den där är prisen, tycker jag. Det är frislag i alla fall för Västerås. Det tar lite tid där också innan spelet blåses igång. Flodström i bollen. Ja, ropas det från läktaren här också att det ska blåsas igång. Det är lite irriterat. Det tar tid här. Hellavuori ser ni åker och diskuterar med en av linjedomarna. Spelet är igång. Jonsson med bollen. Där står Svensk också rundan och gör det bra. Men matchen nu, matchbilden nu är ju, passar ju Edsby väldigt bra. De har ju fått det dit och lyckades hålla ner siffrorna i den första anstormningen i de första 20 minuterna. Så att det bara var 2-0 då. Och nu har man ju börjat äta sin här. Ja, vi ser på den passningen då. Johansson blir upphakad av Hellavuori. Spelar vidare, säger Aidesjö. Jag hörde också att det är en minut ytterligare som är tillagt på den här första halvveken när Västerås får hörna från vänster. Mattias Larsson fick ju våldsamt slag. Över domen vid utvisningen. Titta på den igen sen kanske. Det var ingenting vi såg riktigt. Ja, det kan inte vara annat än slaget på Fagerström som Larsson åker för. Hörna för Västerås i alla fall. Det är den sjätte i den här första halvleken för deras del. Den här kommer ifrån vänster. Skottet kommer ifrån Andersson. Och det är slut på den första halvleken. Västerås leder med 2-1. Hur summerar du det här? Ja, men en bra första 20 av Västerås. Väldigt anstormning och tvinga fram en timeout bland annat. Och 2-0-ledning. Men sen så tycker jag Espen har ätit sig in i den här halvleken. Väldigt bra. Så att jämna 45 att vänta. Vi ska få intervjuer också. Vi ska få prata med Robin Andersson, Västerås, och Martin Frid, Edsbyn, här om en kort stund. Jag ser också att Robin Andersson står och diskuterar någonting även han. Känner varmt välkomna tillbaka till Västerås ABB Arena Syd. Det är snart dags för den andra halvleken mellan Västerås och Edsbyn. 2-1 Järmens efter första 45, fördel hemmalaget. Ja, fullt rättvist ändå efter 45. Det är Västerås kom ut väldigt starkt och satte press. Tvingade fram bland annat en timeout tidigt från Edsbyn och ledde med 2-0 efter 20 minuter där. Men sen åt sig Edsbyn in it. Ja, vi har fått sett 3 stycken mål och ett par möjligheter utöver. Fagerström hade ju 2 jättefina chanser direkt i inledningen på matchen. Bland annat också Spångberg då, som fick den här öppnande passningen från Daniel Johansson. Och Johansson
till Spångberg. Spångberg till Andersson. Andersson in i målet 1-0 Västerås. Som blev 2-0 kort därefter och här kom timeouten från Edsbyn. Ja, de var väldigt hårt ansatta i början här i Edsbyn. De kom väl undan. Att de bara kom undan med två insatta mål. Det var nog tur för Edsbyn. Det var ju det också Martin Frid var inne på själv. Att man är ganska glad att det faktiskt bara var 0-2 där. Fagerström har haft möjligheter. Det har även Hermansson haft, som hade den där på hörnretur efter att Karlström gjort en fin räddning. Men så kommer målet så småningom från Edsbyn. Det är Oskar Wikblad som fick göra det efter en del Västerås slarv. Men vi ser också att Edsbyn har vaskat fram ett par tre fina chanser utöver det här målet då. Och den sitter ju där den ska, eller vad säger du? Ja, verkligen. Nej, men det är ju... Oskar Wikblad är fantastiskt klinisk i sin avslut. Så ger han inte lillfingret. Nu har han väl uppe i 8 mål varje slutspelet. Ja, den satt där den skulle. Den var viktig för Edsbyn. Edsbyn som nu bara är ett mål bakom Västerås. Så här har ni Edsbyns målskytt också. Oskar Wikblad som alltså är tillbaka där man vill att han ska vara. Det har varit så under slutspelets gång. Ja, men han har sett såg väldigt bra ut under kvartsfinalerna. Och tyvärr har det ju varit så de sista säsongerna att det var mycket skador som har präglat honom. Och man har märkt liksom att det bara trycket i åkte han inte kunde skjuta. Ett problem med handled och lite såna här saker. Men nu känns det som att han är ganska nära där han var för någon säsong sedan. Det här gänget då, Västerås, är det frustrerande att man inte fått mer utdelning? Eller tror du man ändå köper läget sett hur matchen har sett ut första halvlek? Nej, men jag tror man nog köper läget ändå. De känner ju att nu går vi ut och kör som vi gjorde i början av första, tror jag. Att vi sätter press, nu gasar vi på. Då är de starka. Men det är klart att de hade gärna velat fått ett mål till med sig, det tror jag. Ja, det är snart dags att köra igång alltså. Och så påminner vi en extra gång också om att det är en semifinalserie till som drar igång 19.00. Studioinramning innan, det är Villa Lidköping mot Vetlanda. Och matchstart alltså 19. Studiosändning 18.40 startar den. Och Kjellson har fått jobba i den första halvleken. Det har även Karlström fått gjort. Och det är ju en match i matchen som över den här hela semifinalserien kommer att bli oerhört viktigt såklart. Ja, nej, men det är ju två erkänt bra målvakter. Så att, viktig detalj. Flodström, en av VSK-målskyttarna i den första halvleken. Han gjorde 2-0-målet och Vladimir Shipkin inte riktigt kommit loss som vi sett honom i kvartsfinalserien än så länge. Nej, det har ju varit lite sån matchbild också kanske. Lägre tempo, det har inte varit kanske så mycket omställningar för Edsbyn. Så här Shipkin har inte synts så mycket än så länge. Andra halvlek är igång. Som ni säkert kan lista ut då så är Edsbyn som har bollen genom Per Helmers. Edsbyn alltså i rött och blått. Och så är det så nära att Västerås får en... Ljudhörna är starten på halvleken, men det blir frislag istället för Edsby. Martin Fri. Cred också får man säga till... ledarstaben i Edsbyn med Kuben då, Magnus Kuben Olsson i spetsen, att ändå ta timeouten så tidigt och inte låta det rinna iväg ytterligare. Det är ju, man lyckades stoppa blödningen som man ville och gjorde det i rätt läge. Ja, det tror jag var jätteviktigt. För jag hade 3-4 kommit där som vi kunde ha gjort, för det var väldigt anstormigt tag där. Så det var taktiskt helt rätt att ta den så tidigt. Och så fick man till en förändring också efter timeouten. Det är inte alltid helt lätt heller, men det fick man. Arshipkin till Hellavård. Fri, jag ska säga också att utvisningen i Edsbyn har det Mattias Larsson som sitter utvisad för ett våldsamt slag som domen blev på när han slog på Kristoffer Fagerström. Det var en liten annorlunda matchbild vi fick ändå andra delen av första. Vi ser här först. Hedell med bra fart. Förlänger vidare ut på Mäte. Mäte in mot Arshipkin.
Nej, men just att det var sån otrolig anstormning i början från VSK. Men sen så lasade det rejält. Elfsborg skapade mer, men det var väldigt lågt tempo andra delen. Vad du har pratat om här i kaffet här i halvtid efter nästan träningsmatch. Ja, se på den där passningen då. Jesper Jonsson med skottet. Henrik Karlström är stabil och greppar den där. Ja, det går inte att ge för många sådana där lägen heller till Västerås, men här gör han det bra, Karlström, som greppar den där. Ja, men tempot gick ner, precis som du säger, i andra halvan av den första halvleken. Och det är också Fred till Edspen, får man säga, som lyckades få ner tempot. Absolut. Och det har inte varit så mycket situationer att det har smält och så här heller riktigt. Så att det är kontrollerat, känns det som, på något vis. Ja, efter timeouten som Edsbyn tog tycker jag att man har gjort en rätt så fin bortamatch så här långt. Absolut. Och jämnt ju resultatmässigt också. Uddamålsledning för Västerås när Edsbyn äger lite boll. Studsar bollen till. Var det lite studsigt på isen även i den första halvleken. Det har varit ett par tillfällen med spelarna helt ostört och sett hur bollen har studsat till över klubborna på dem. Här kommer Helmich. Marschipkin. Marschipkin kommer långt, men han har fördel av boll, så han får frislag innan han tappar ut den där över linjen. Bollen in i straffområdet, den där landar bra för Arshipkin och så är Kjellson snabbt ner och räddar längs isen. Men bra läge för Edsbyn att hitta kvitteringen. Istället kommer Kristoffer Fagerström, han har bra fart här. Hittar ett skottläge i höger position och så är det hörna Västerås. Ställer om, blixtsnabbt. Bra tryck, men det är bra täckt där också. Jag vet om det är Mattias Larsson eller om det är Davidsson som kommer ut. Ja, det är Davidsson. Som täcker undan. Larsson har fortsatt 4-20 kvar på, ja, just det. Han utvisar. Sin utvisning från den första halvleken. Då. Landström ska i vanlig ordning slå in den här högerhörnan. Det är Västerås sjunde hörna i den här matchen så här långt. Första i den andra halvleken. Skottet långt bak. Det kommer ett skott här till slut och Karlström fortsätter att vara stabil. Fagerström lura även mig där. Jag trodde det var han som sköt, men han släppte den förbi sig även han och så blev det ett skott som Karlsson då som sagt klarade. Här är Helmich. Det var ett bra läge där innan på Arshipkin också, men hade han fått upp den i luften där, för Kjellson satt redan ner, så det var tacksamt. Det var ett bra läge. Mysch väljer att hålla i. Spelaren där till Arshipkin. Arshipkin drar sig ut mot sargen. Kommer förbi här. Gör det bra in mot Helmich. Det är 2-2. Ja, vilket samarbete mellan Helmich och Arshipkin. Ja, jättefint bandemål. Två stycken sågas igenom hela laget där på kanten. Och ett iskallt avslut av Helmich. Ja, han håller i bollen någon extra sekund, Helmich. Släpper ner rätt läge på Arshipkin som tar sig förbi tre Västerås-spelare, såg det ut att vara. Och så det är det här, det är två i alla fall. Och så har Helmich tagit ny position och ett väldigt fint mål, ja. Signerat de två. Ja, verkligen. Men nu har vi match och det är ju inte riktigt den här... Man trodde att nog att Västerås skulle komma ut och försöka sätta den här pressen de gjorde i inledningen av första halvlek, men det har de inte gjort. Eller lyckats med. Så att de är lite konfunderade, tror jag. Kaptenen kliver fram ännu en gång och sätter kvitteringen då för 2-2 när Fagerström kommer för Västerås. Fagerström tappar ifrån sig bollen i dragningen. Så är Svensk där och ska berätta också att det gör man inte på Elias Davidsson. Det är klart. Helmich. Hedell.
Jonas har ju fortsatt Mårtensson borta. Jesper Larsson är inte med i den här matchen och har ändå fått tillbaka ju Bilén som vi varit inne på tidigare från långtidsskada. Och ja, du var inne på det Hjelmens i den första halvleken, men som han har kommit tillbaka Bilén. Ja, verkligen. Ny förvärv. Så att ja, de har bredden, verkligen. Hellavori. Hedell. Hedell med lite yta. Skjuter ett ja, lite studsande skott. Orsakar lite problem för Kjellson, men ingen större fara på taket ändå. Jonsson. Nyberg kör nästan in i Julén där, men löser de båda bra. Ser också att det är mindre än minuten kvar på utvisningen på Larsson. Så är offside här på Jonsson. Och det, annars hade det varit ett Vilén-mål där för Västerås, men inga större protester från Jonsson själv. Det är en öppnande passning där Spångberg. Spångberg har varit mycket mer delaktig i spelet än Nyberg än så länge. Men Västerås är kanske som syns mest i första halvlek, tycker jag. Spångberg. Wikblad. Lyfter den där på just Jonsson och då är det hörna för Edsbyn. Ja, de är nog rätt konfunderade tror jag i Västeråsläget just nu. Då ser ni Micke Karlsson, Västerås-tränare, närmaste bild och så... Längre bort i bild såg ni också att Magnus Kuben Olsson var ute och gav lite instruktioner vid sargen. Helmich blir en variant här ifrån Edsbyn. Helmich skjuter men Spångberg iväg. Bilén. Martin Landström är en sån spelare också vi inte har sett så jättemycket av än så länge. Varken mål eller assist från Landström i den här matchen. Det är mycket kvar att spela såklart, men vi kan upprepa igen. Han har gjort poäng i samtliga tävlingsmatcher den här säsongen, Martin Landström. Här har han bollen också för Västerås. Edsbyn är väl samlat, står väldigt bra där. Finns ingen utrymme för Landström att ta sig igenom där. Här kommer han igen, Landström. Och den där passningen till Daniel Johansson. Och räddningen är från Karlström. Ja, den är bra. Väldigt fin passning där Landström. Skär upp igenom, likväl som de gjorde sitt första mål idag. Va? Skär genom centrallinjen, hittar ytan. Ja, bra sidensflyttning från Karlström. Ja, passen var bra. Här kommer Landström igen, letar ytan och hittar ytan och den där vill nog Spångberg gärna få ner för en bra passning av Landström. Igen. Det lite... När vi pratar om det, då svarar han. Se på Wikblad då. Wikblad flippar emellan och så kommer han ju nästan till ett avslut också. Så ropas det från Edsbyn publiken på straff, men här någon sån var det inte nära att bli. Nej, det var inte. Det var inga större protester heller. Men Oj, Edsbyn! Gör 3-2. Edsbyn leder för första gången i matchen. Och man gör det med 3-2. Nu kommer nog in... Jag undrar hur länge de väntar med timeouten i Västerås. För nu är det en matchbild som de nog inte är nöjda med. Ja, hur gick det där till egentligen? Ja, svaret tar vi strax, hoppas jag, när vi får en repris på det här målet till Kjellson som sätter igång spelet. Det är ett svagt utkast ifrån Kjellson. Och Hellavori spelar den där till just Wikblad. Och då är det 3-2 alltså för Edsbyn. Oskar Wikblad, tvåmålsskytt.
Bysell. Ska det komma mer ifrån Edsbyn här? Bysell med bollen. Ja, Nyberg tar hand om den där bollen och sätter den på Johansson. Så bra. Kompakt de här Edsbyn på sitt hemjobb. Det är en sån här detalj där när Bysell har bollen långt upp där. Att där kanske han skulle söka en enkel hörna istället, för då åker man på en omställning snabbt. Smart försök därifrån Martin Flodström som sökte Robin Andersson. Helmich slår den där bollen längs isen. Tänk för Wiklund. Landström. Bra försvarsspel, man undviker hörnan där, man får frislag istället. Spångberg. Grön. Flodström. Bra gjort ifrån Hellavori. Det var smart han är där hela våren när han flyttar lite grann på Flodströms klubba här, känslan bara. Då tappar han ut den där över kortlinjen och det är inget direkt slag heller ifrån hela våren. Så här, smart försvarsspel. Jäkne. Bra fart här på Jäkne, men det är ett väl samlat Västerås. Det är frislag för Edsbyn. Ja, det här är en del av läktaren i ABB Arena som är glada just nu, Edsbyn-supportrarna, när Edsbyn leder 3-2. Helmich. Och så är det hörna för Edsbyn och ja, det kändes klar. Han får frislag där, Helmich. Ja, kändes mera hörna av den där, men ja, nu kommer timeouten. Kommer en timeout här från Västerås. Ja, Micke Karlsson och Danebro. Ja, de har lite att klura på här. För de är uppe och jagar lite grann, men de får inte med sig backlinjen. Så de blir ganska långa själva nu. Så nu riskerar de lite omställningar från Edsbyn också. Så att, lite klurigt läge för Västerås nu. Men det blir nog att gasa. Försök få in rätt spelare i spelet som har sett någon gång här nu. Att Landström har varit mycket mer delaktig. Men Spångberg och Landström framförallt. De måste vara mycket delaktiga nu för Västerås del. Ja, Magnus Kuben Olsson, han fortsätter att mana på sitt Edsbyn och ja, de där vill vara nöjda med hur det har sett ut här i främst den andra halvleken, men även slut, eller, andra halvan av den första. Ja, nej, men sen timeouten tror jag de är väldigt nöjda. Det här är ju precis den matchbild de vill ha. De vet ju att Västerås kommer köra och trycka med sina spelare, men ställa om är ju Edsbyn väldigt bra på. Nu är de kompakt centralt och får lite omställningslägen och då är ju, ja, matchbilden är ju precis som Edsbyn vill ha just nu. Ja, det sjungs och hejas och viftas med flaggor bland Red Farmers och ledning som sagt för deras Edsbyn då med 3-2. Ja, vi är uppe på dryga timmen har vi spelat utav matchen och så är lite tidstillägg där genom den här timeouten och det är ett frislag som är dömt för Edsbyn. Helmich vid bollen. Hårt inspel från Helmich och då blir det hörna ändå. Ja, det är smart. Det är det han vill ha.
hörna nummer 4. För borta laget 7-4 fördel Västerås i hörnstatistiken. Här kommer hörnan. Det är skott från Hellavåri. Bra rus från Sjöström. Och det är inte över ännu. För det är rörigt där i straffområdet. Till slut så sticker bollen ut i straffområdet. Archipkin trampar runt och hittar inget utrymme att trampa hela vägen. Flodström. Helmers. Ja, det gör han bra, Helmers. Och så får han frislaget också. Nu känns det lite grann det här var det första i början, att nu är det Edsmund som är väldigt snabb att ta tillbaka bollen och jobba stenhårt. Sjöström, Fagerström och Landström fram och pratar med Heidesjö. Samtidigt som Wikblad Davidsson sitter på knä här. Och, ja, Wikblad har fått en liten smäll, så är lite hämmad ut på honom. Såg inte riktigt bra som framledde det. Nej, det var nog någon situation utanför bild skulle jag tro, men verkar ändå kunna spela vidare här och Wikblad ser ut som i bild. Helmers har satt igång på Hede. Landström. Landström. Och så söker han Jonsson, men där står Helmers i vägen. Och Helmers i sin tur och passar till Hede. Hede har med sig Hellavåri till höger. Archipkin till vänster. Går själv här. Kör nästan in i Archipkin. Får in bollen i straffområdet. Här är läge för 4-2 Edsbyn. Ja, otroligt. Effektivt. Bra anfall igen. Och den studsar ju rätt uppenbarligen. För Edsbyns del. Och det är Martin Fridva som gör 4-2-målet. Ryggen mot målet. Knackar han in den. Helmers vinner boll där. En omställning för VSK först. Ja, se här. När den där bollen landar rätt för, ja, det är Frid på passning från Mäte, snabbt uppfattat också från Mäte. Verkligen en bra split vision där. Det var en omställning från VSK först med Landström som Helmers vinner och bara sätter upp den på Hedell som transporterar en lång sträcka. Ja, det är ett fint bandemål. Fagerström då, vad hittar han på när han drar fram här längs vänsterkanten? Ja, han får stanna upp lite grann. Spelar den där bollen hem via sargen, men då är det 4 Edsby-spelare som är där nästan och så när tar tillbaka den där bollen. Ja, det här är ju framgångskonceptet för Edsby naturligtvis, som det var även i kvartsfinalen. Laget Edsby, nu båda offensiv men framförallt defensiv, att de jobbar stenhårt tillsammans. Men nu skapar fram en hörna här. Ja, det är hörna från vänster. Det är hörna nummer 8 för hemmalaget. Spångberg slår in hörnan här. Variant. Lantram tappar ifrån sig bollen. Hittar inte fram till Andersson. Så blir det ingenting av den där hörnan. Så är det Frid istället och Frid håller i bollen och är omringad av Västerås-spelare. Använder sargen och spelar Hedell. Så är det bra återerövrat därifrån Västerås. Flodström då. Ja, han orkar runt där Flodström. Det gör han bra. Landström tar över. Landström sticker fram passningen. Och så är det skott via täck. Det är Davidsson som är ute och täcker undan bra när Spångberg avslutar. Ja, det var en viktig täckning. Han kommer in väldigt fint centralt där. På höger skottet. Så att, Misslyckad variant. Senaste hörnan.
vad Västerås gör med den här då. Det är Grön som första. Det är Landström väl som kommer att åka in där som första. Men det blir Fagerström som skjuter, träffar inte mål. Hedde. Mäte fyller på, hittar något skottläge också. Ja, det gör han, men det är bra försvarsspel också från Västerås. Bollen fastnar på Sjöström. Landström, där har Arshipkin klivit upp. Han får frislag här, Landström och Arshipkin. Och snackar lite också med Landström där. Och han får en rejäl tryckare, Landström. Mm. Men bra försvarsspel också, tycker jag. Ja, det är absolut inte mer än ett frislag. Nej. Det där. Wilén, vad hittar Wilén på? Han provar ett distansskott som inte träffar mål. Båda lagen har förbrukat sina timeouter, så att de större justeringar i spelet kommer de inte kunna förmedla ut på samma sätt. Helmich. Hedell. Hedell in med bollen i straffområdet. Frid, ja, det är Frid som sista ESP-spelare på bollen. Nyberg. Andersson. Andersson. Spångberg in mot Fagerström. Nyberg fyller på. Skriver man ut Nyberg på ett bra sätt. Julien. Jonsson. Hedell. Ström. Vitblad. Hellavori. Och Fagerström. Ja, nu går han inåt i banan här, Fagerström. Droppar bra till Jonsson. Jonsson håller i skottet och håller i och avslutar, och det är hörna Västerås. Ja, det där får Jesper se upp med. Jag tror Noah Jäkner som tappar bollen. Han drar först snyggt igenom två, men så tappar man bollen och åker på en omställning. Det vill man nog vara väldigt försiktig med. Det där är ju dock läckert ifrån Fagerström. Droppet runt Jesper-spelaren där. Så Jonsson som håller i avslutet tappar lite vinkel, och då är Karlström ute och kan rädda. Skottet på just Fagerström. Karlström klarar returen då utanför. Ja, han har haft mycket att göra, Karlström, har gjort det bra. Helmich. Edsbyn frislag här när Åström vill ha med sig mer än så. Han vill ha med sig en utvisning också. Han gör en läcker Dallas-fint där. Han drar bollen bakom så går upp förbi. Blir fasthållen. Så att, ja.
Helmich, ja det där är ett högt lyft, men det är smart också. Över till Wikblad, och Wikblad tar med sig bollen in i straffområdet. Hittar Bysell. Bysell släpper den vidare sen till Jäkne. Mm. Johansson. Fagerström. Flodström. Ja, bra spelat av Flodström in mot Fagerström. Den bollen genom straffområdet. Helmich. Ja, minuterna tickar på ganska fort nu. Det är två mål i bandy, det är ingenting. Svensk ute på en offensiv utflykt, och då är det bra försvarsspel. Svensk avväpnas ganska enkelt där vid straffområdeslinjen. Flodström. Hellavuori. Ja, det blåst frislag för Flodström. Ja, det var nog rätt. Lyfter klubban där. Landström. Larsson som tappar skäret lite där också. Mm. Ska gå ut och... Det är återigen där mottagningen. Det är lite studsigt ser ut att vara på isen. Att det inte är helt perfekta förutsättningar. Det vi kan se. Jonsson. Johansson spelar vidare mot Jonsson. Jonsson har Larsson emot sig, och så är det frislag för Västerås. Återigen smart försvarsspel, undvik hörnan. Ta ett frislag. Wikblad. Hörna att vänta för Edsbyn. Skottet kommer från Wikblad, och se på Wikblad! Han är hattrickskytt nu, Oskar Wikblad, och Edsbyn gör 5-2. Ja, effektivt Edsbyn. Men inte helt oförtjänt ändå, utan de samlar ihop till det. Ja, vilken smällkaramell han får på Oskar Wikblad när han dunkar dit 5-2-målet i den, ja, efter 76 spelade minuter. En ordentlig smäll han får på Wikblad. Verkligen, han är ju väldigt bra att skjuta från båda håll. Den sista minuten känslan var att Västerås har kommit lite mer. De har fått in Landström, rätt spelare delaktig, men kommer man igen här i en omställning. Wikblad igen då. Han provar skott igen, Wikblad. Källström klarar den, chipken på returen. Och Hedell på... Oh, vilket läge de... Oj, oj. Ja, det är vass räddning det där ifrån Kjellson. Mm.
Nej, men just att de har haft lite mera tryck VSK, men faran är ju nu blir så här att det blir omställning och där är ju Edsbyn sydvassa, så att med en utvisning. Linjedomarna är tydlig. Det är i den här, ja, det är ett slag där som från Larsson och Johansson blir riktigt irriterade. Det är ett slag ganska högt upp där från Larsson. Då har han sin andra, va? Ja, det där är ju mer utvisning än den första som Larsson fick. Håller med. Och där slaget och sen har han kvar klubban där och drar lite också, så att Spelet igång igen. Martin Landström i bollen. Skott utifrån. Ja, det är inte långt ifrån. Att, Johansson får den där innanför stolparna. In i straffområdet. Bra läge här för Spångberg. Då är det 3-5. Snabbt, resolut. Inspel. Ta emot. Sprätta. Ja, han var väldigt delaktig i den första halvleken. Inte sett lika mycket i den andra, men här håller han sig fram i Spångberg. Man ser, det här är ju Västerås styrka när man kommer runt här. Det är Nyberg på kanten, men sen är det 6 spelare i offensiv box. Det är svårt för Edsbyn att räkna in här och försvara sig när de kommer så många. Ja, då är det bara 2 mål som skiljer och det är Hedell som kommer med boll här för Edsbyn. Ja, det svänger fram och tillbaka och Ted Hedell skjuter. Kjellson får sträcka ut. Ja. Nu är det öppna spel och Hawaii vann det. Bra räddning av Kjellson. Ja, det är andra fina räddningen på kort tid nu från Västerås målvakten. Och hörna alltså för Edsbyn. Minst på den senaste högerhörnan, då var det Wikblad. Det är Wikblad igen och så är det skott utanför. Landström. Johansson. Ja, det är Johansson själv som är sist på den där bollen. Jag tycker han får någon på slag på klubban där. Men jag tror att det bör nog krävas lite mer nu. Arshipkin, han kommer in i straffområdet här, Arshipkin, och det är ny hörna i Edsbyn. Ja, man håller inte alls med i Västerås lägret att det ska vara hörna där, men hörna från höger kommer det att bli. Nej. Klassiska sätt att protestera. Jämfota hoppen när man inte helt nöjd med domslutet, men det såg ut att vara hörna. Åt i andra matchminuten. Hörnan kommer här. Det är en längre hörna den gången på Jäkner. Kjellson tappar bollen och så är det turen från Hedell utanför. Ja, bra hörnträff av Jäkner. Mitt på, men bra räddning också av Kjellson. Men det är bra höjd där. För honom.
Holmberg till Landström. Landström vidare ner längs vänsterkanten. Inspel i straffområdet. Tas undan av Edsbyn. Nyberg har en ivrig Hedell jagandes. Mäter. Nyberg söker hörna, får ingen sådan. Tio minuter kvar om vi ska räkna in tidstillägget också på tre minuter. När Per Helmich har bollen för Edsbyn. Landström. Ja, vänsterhörna för Västerås. Och ett 4-5 mål här, ja då är det ju oerhört dramatiskt. Ja, verkligen. Ett mål har man gjort på de 10 hörnor man haft så här långt i matchen. Då var det en hörn variant som det blev mål på. Här är det variant på Landström. Och här är det straff. Här är det straff för Västerås när Landström avslutar. Inga större protester. Ja, vi får se på reprisen om det är en hög klubba eller om det är en hand eller vad det nu är. Här är det ju Landström som gör snabba dragningar. Och ja, det är handen. Ja. Här är Chipkin där, va? Som upp och tar ner den med handen. Och då är det ett läge för Västerås att hitta en ytterligare reducering till 4-5. Fin variant. Men det krävs en väldigt skicklig spelare som Landström där han går in och drar en kille och sen sätter han den högt och har en uppenbar rörelse. Han tar upp handen på sidan och inte skyddar ansiktet bara, utan han tar upp och tar ner liksom bollen. Ja, Västerås har haft 9 straffar under säsongen om vi ska räkna in kvartsfinalserien. Man har gjort 6 mål på de 9 straffarna. Här kliver Daniel Johansson fram för att reducera ytterligare för Västerås. Johansson mot Karlström. Johansson lyfter klubban och skickar den där in i mål för 4-5. Han är på den, Karlström, och går rätt. Oj, vilka dramatiska slutminuter vi har framför oss nu i den här semifinalen. Den första i bäst av 5. Nervös publik. Det är väl inte kanske den här i hemmapubliken, men den ställning de hade räknat med att det skulle vara efter 85 minuter, att man är i underläge. Så att, men nu kommer vi få ett häftigt avslut. Ja, Chipkin givetvis in i spel då, i och med det här målet också som Västerås gör. Här kommer Wikblad, han får med sig bollen Wikblad och så är det skott som Kjellson väljer på och så är det hörna i ett spel. Ja, de gånger de kommer i Espen så skapar de väldigt bra situationer och farliga lägen. Vänsterhörna för Edsbyn i matchminut 87. Skottet från Wikblad. Han är sugen att göra sitt fjärde Wikblad. Hedell på returen då. Vart är den där bollen? Den är borta hos Landström. Landström spelar ut den till vänster. Här är Julien. Landström som inte får fram passningen till Flodström. Men nera Västerås här när Viktor Spångberg kommer. Spångberg blir upphakad ett par gånger, behåller bollen, behåller balansen och så är det frislag Västerås. Ja, det är en stark Spångberg. Sjöström
Hermansson. Lyftning in, den där plockar Karlström hur enkelt som helst och rullar ut den där på Ted Hedell. Hedell har massor med yta att åka på här, han vill med sig Wikblad. Hedell, ja det är ett, en smart tanke från Hedell mot Wikblad, men jag ser, tar han tillbaka bollen här också Hedell. Fagerström. Dryga 5 minuter kvar utav matchen. Dryga 2 kvar utav ordinarie matchtid. Svensk. Hellavåri. Ja, där är Spångberg först. Nyberg. Nyberg och så faller Nyberg. Det är Hellavåri som bryter och spelet går vidare. Svensk med bollen. Ja, då faller Svensk också. Men spelet fortsatt vidare när Hedell har bollen. Han är överallt nu till Hedell. Här kliver han in i banan, skickar iväg ett skott som tar på Sjöström och så tar Västerås hand om bollen igen. Ja, nu händer det grejer i Hermens. Ja, verkligen. Hedell, som du säger, han är överallt. Julén då, vad hittar han på? Ja, han hittar Landström. Landström spelar ut den till vänster och så är det ett avslut som fastnar. Grön som får bollen lite bakom sig och får därmed inte iväg något egentligen vettigt avslut heller. Hermansson får åka långt ner och hämta den där bollen. Landström. Wilén in med den där framför mål i straffområdet. Västeråsspelare som går omkull. Det där kändes inte som att det skulle vara någon straff. Nej, det ska krävas mer. Ja, även om publiken tycker att den där är solklar så kändes det som att det inte ska... bara straff utav det. Där är Karlström först ut och plockar upp den här bollen. Det är ytterligare en halv minut som har lagts till också på matchen. Så det är 3,5 i tidstillägg. Det är 4 minuter kvar då. När Martin Frid kommer för Edsbyn. Ska han få med sig en hörna här, Frid? Här Kjellson kan plocka ny boll ur korgen och sätta igång snabbt här då. Landström. Mm. Ja, det har en offside-avlåsning där. Nu vill nog, nu kommer ju Västerås skriva väldigt högt här, men nu gäller nog för Espen, bland annat Per Helmich, att rätt spelare är spelbara som kan spela tid. Helmich slår lång. Nyberg. Spångberg. Spångberg tar sig fram här. Aidesjö slår ut med armen och säger det här är ingenting. Och så går Hellavåri omkull, håller sig mot... Ja, det är ljumsken till där någonstans va, som Hellavåri har fått ont. Ja, han får klubban där från Nyberg som tittar på bollen där och ska ta den på tennis, ta ner den. Eller slå på den och slå på... Hellavåri ser ut som. Han åker ut här också, Nyberg. Utvisning på Tobias Nyberg i kvitteringsjakten för Västerås. Få ner lite tempo, gå lite tid. Passar Jesper väldigt bra. Se här. Ja, det där är det. Inte så mycket att... att säga om va? Eller vad? Jag vet inte. Det är ingen större fara med Hellavåri. Det såg inte ut att gå något hårt i alla fall. Så. Nej, han är uppe på skridskorna igen här. Samuel Hellavåri. Det är tiden som har tickat på. Vi får se om det läggs till ytterligare då. Från domarhåll. Svensk slår en lång. Där finns Mäte. Och här finns Arshipkin. Arshipkin håller fast bollen. Sjöström är där. Och så är det lite... Ja, bollen till Västerås till slut. Landström får passningen fel till sig. Då ger man tillbaka bollen till Edsby. Hellavåri igen. Jonsson på Landström. Wilén. Jonsson. Jonsson in med bollen i straffområdet. Och den där blir farlig! Och det är riktigt farligt! Och det är en boll utanför från Fagerström. Vilken räddning av Badström. Otroligt.
Ja, Karlström varit riktigt bra matchen igenom. Får göra ytterligare en bra räddning här. Ja, det är ju ett riktigt bra avslut det där. Ja, verkligen. Och räddningen ännu bättre. Ni ser det uppe vid matchklockan. Det är ytterligare en minut som har lagts till. Det är 2 minuter kvar nu. Och så får Kjellson skicka ut en ny boll igen. Vill de nog, det var de inte så nöjda med kanske Espen, men att gärna spela mera tid, ha bollen, få ett frislag i sargen. Nu ger man över den på en gång. Helmers. Ytterligare, den här bollen är fortsatt i spel. Helmers har den. Och så kommer Wikblad. Oskar Wikblad har Jonsson i ryggen, Hermansson emot sig. Oskar Wikblad träffar inte mål. Nära ett fjärde Wikblad mål den här kvällen, men istället Västerås som kliver framåt. Fagerström, Johansson finns i straffområdet. Johansson får bollen och Johansson avslutar. Karlström klarar returen då. Nej, då är det hörna väl för Västerås. Johansson kollar långt efter domaren här. Och det är ju återigen Karlström, en fin räddning. Ja, ja, nu händer det grejer åt båda håll. Rejält kroka där Davidsson första, men han kommer ändå till avslutet. Ja, Johansson avslutar Karlström med räddningen. Och hörna alltså för Västerås. Martin Landström får besked från Oskar Grön vem man ska slå in den här på. Halv minuten kvar. Ja, så dröjer det lite här. Landström slår in bollen här då. Det blir en variant. Jesper Jonsson, och så är det Frid som är där och avväpnar Jesper Jonsson. Han, ja, det gör det. Frid är ganska bra. Han rycker ihop skridskorna här blixtsnabbt. Ja, där är det slut. Edsbyn vinner första semifinalen och Patrik Hermens, du får springa vidare nu och expert kommentera på nästa match Villa Vetlanda. Yes. Och jag hänger kvar med er som följt den här matchen och Edsbyn vinner alltså semifinal 1 mot Västerås på bortaplan med 5-4, har 1-0 i matcher. Och ja, det var dramatiskt värre. Det var, det kändes som att det hände allting här på slutet och vi ska såklart få spelaröster också, intervjuer och få höra lite tankar från båda håll. Vi hoppas på att få Daniel Johansson Västerås till oss och Oskar Wikblad, härtryckskytten då från Edsbyn, hoppas vi också på att få till oss här alldeles strax. Så den här delen av publiken är glad. Edsbyn vinner alltså, har 1-0 i matcher och slår Västerås här med 5-4 i Västerås den här eftermiddagen. Och så missar ni inte att efter den här sändningen är slut så kan ni bara sappa över på nästa match. Så har ni Villa Vetlanda med studioinramning. Den matchen börjar nu om en minut för övrigt. Så kan ni också följa den matchen då. Det är mycket bandy kvar den här lördagskvällen. När det också ska spelas igång match 1 i den semifinalserien. Edsbyn framme och tackar den tillresta.